Obama omvald, men USA närmar sig den finansiella ättestupan Fiscal Cliff. Austin, Texas är en av USAs mest snabbväxande städer. Och vinterkräksjukan är dyr för samhället. Den beräknas kosta 3,2 miljarder. Fredagsmagasinet idag. Månadspanelen med Pia Sehm. Hej, hej. Varmt välkomna hit till den här månadens fredagsmagasin med månadspanelen. Där hörde ni några av de ämnen som vi ska prata om idag. Välkomna hit också dagens månadens gäster. Maria Ranka, vd Stockholms handelskammare. Hur mår du? Jag mår bra. Ja, snygg i den där färgen tycker jag att du är. Du bara lyser upp i november mörkret. Det behövs. Ja, det gör det. Mm. Mikael Dahlén, professor Handelshögskolan Stockholm. Jajamän. Och Jan Häggström, chefsekonom på Handelsbanken. Hur har din senaste månad varit, Jan? Ja, intensiv. Mycket att fundera på här. Politiken i Europa och USA. Jag har också just hemkommit från en resa till Kina och där blir man alltid omtumlad. Ja, man blir det. Av många skäl kan jag tänka mig. Vi ska prata lite mer om det alldeles strax. Du då, Mikael, hur mår du i november? Är det din månad? Normalt inte, men nu får jag komma tillbaka hit i ljuset och värmen och färgerna som jag varit från så länge. Så nu känns det fantastiskt. Känns det bra. Vad bra. Och Maria, du har också varit ute och rest. Mm. Jag har varit i USA. Mm. Bland annat i Austin. I Washington och i Austin, Texas. Ja. Jag vill höra jättemycket om Austin alldeles strax. Men vi ska börja med lite makroekonomi. USA har ju handlat om väldigt mycket sista tiden. Och USA-valet är ju över, som alla vet förstås. Men nu kommer verkligheten istället. Och det som står högst upp på agendan, det är utan tvekan så kallade fiscal cliff. Då. Och det är ett begrepp som vi har hört i nästan varje politisk och ekonomisk analys den senaste tiden. Fiscal cliff, det finanspolitiska stupet, är en amerikansk term som används i den ekonomiska och politiska debatten för att illustrera riskerna med att tiden för en serie temporära skattelättnader som infördes i början av 2000-talet av Barack Obamas företrädare George W. Bush löper ut vid årsskiftet. Detta samtidigt som automatiska nedskärningar av statens utgifter träder i kraft. Meningar om hur stor risken är att den amerikanska ekonomin ska trilla över kanten och falla ner i recession går isär bland politiska bedömare och ekonomiska experter. Men att faran ska tas på största allvar är alla eniga om. IMF-chefen Christine Lagarde slog exempelvis nyligen fast att fiscal cliff utgör ett av de tre största hoten mot världsekonomin om inte en överenskommelse snabbt kan nås mellan de segrande demokraterna och ett stukat republikanskt parti. För tiden, den är på väg att rinna ut. Ja, kongressen måste alltså komma överens då om åtgärder och annars så kommer de här åtstramningarna att träda i kraft senast vid årsskiftet, eller egentligen vid årsskiftet, och det är tillfälliga skattelättnader då som upphör. Jan, hur oroligt tror du att det kommer bli kring det här finansiella gapet eller fiscal cliff eller ättestupan, vad man nu vill kalla det för? Ja, oron är ganska stor och det såg vi redan dagen efter presidentvalet. Börsen föll kraftigt i USA för att nu fokuserar man just på den här frågan och partierna står väldigt långt ifrån varandra. Det är lika polariserat i kongressen som innan presidentvalet och det betyder att det blir lika svårt att nå en kompromiss. Vad händer om man inte kommer överens då? Då försvinner de skattelättnader som har varit nu och dessutom så blir det automatiska utgiftsnedskärningar. Det kommer att slå ganska hårt på ekonomin under första halvåret. Man pratar om recession, det är nog ett ganska sannolikt scenario, om man inte kommer överens. Mm. Vad tror du, Mikael, talar för att de kommer överens? Att det inte är längre läge för att positionera sig på samma sätt. Nu har man gjort sina val och det dröjer 2 år innan det blir någon form av egentligt val igen. Republikanerna tror jag börjar redan nu ladda inför nästa val som jag är säker på att de kommer att vinna. Den dramaturgin brukar följa. Demokraterna å sin sida vet ju om att det här är sista perioden av de 2 möjliga. Obama tror jag börjar tänka mycket på andra saker än ekonomin. Det han började redan innan. Hur ska jag lämna mitt arv och så vidare? Så det här tror jag är någonting som man faktiskt vill stöka av på bästa möjliga sätt. Förlänga sig åt sina delar sen. Lite sådana tendenser ändå, att man lite en kompromissvilla. Du var ju nyss då och reste både i Washington och i Texas. Vad märktes det av någonting, den här oron? Eller höll man, det känns som att man höll det lite från sig under just valrörelsen. Nu var det ju valrörelsens slut,
tant, ja. Så det präglar ju det hela. Men där ekonomi var en stor fråga, och det vet vi nu också att det var väl den viktigaste frågan för över hälften av dem som röstade. Jag tror uppemot 60% eller drygt till och med hade ekonomi som just, ja. Mm. Och det har ju att göra med arbetsmarknaden och ekonomi, men också statsbudgeten. Och den ekonomiska krisen i USA är ju väldigt mycket en statsbudgetkris. Den reala ekonomin och företagen börjar ju återhämta sig, i alla fall lite grann. Mm. Om nu de inte kommer överens, om det värsta skulle ske att det blir då en recession i USA, hur kommer vi påverkas i Europa och i övriga världen? Ja, Europa är ju redan svagt, och USA har ändå bidragit till att dra världsekonomin i år. Så det är ett stort tapp då för våra företag också naturligtvis. Så det är ett scenario som vi inte vill se. Mm. Men jag delar Mikaels uppfattning här att det är nog stor chans att man kommer att kompromissa. Obama sträckte ut en hand redan i sitt invignings eller sitt tal då, och jag tror ingen kommer att förlåta sig vare sig presidenten eller de valda politikerna om man inte kommer överens. Även Romney signalerade det i sitt tal, som faktiskt också var ett riktigt bra förlorartal. Mm. Han var god förlorare. Ja, han var god förlorare i sitt tal. Mm. Men det är ofantliga summor pengar det rör sig om. Var ska de här pengarna komma ifrån? Jag menar, åtstramningen har ju gjorts av en orsak. Man behöver ju komma i kapp. Var ska pengarna komma ifrån? Det ska komma genom tillväxt delvis. Alltså budgetunderskottet idag är ungefär 350 miljarder mindre än när det var som värst. Och då har inte amerikanska politiker stramat åt alls. Tvärtom har man gjort nya skattelättnader under den här perioden. Så att tillväxt gör väldigt mycket för amerikanska statsbudgeten. Mm. Det gör att man kan dra ut lite grann på själva sparåtgärderna. Och det är nog det mest sannolika här, att man sprider ut det här över en period på 5 eller 10 år. Då blir det inte så väldigt dramatiskt och kännbart för vare sig hushåll eller företag. Men sen är det väl också så att, alltså, för att långsiktigt komma till rätta med det här, så måste man göra någonting åt skattesystemet. Mm. Och att hitta någon skattebas som funkar och kanske trycka till en del av de här alla undantag och så som finns. Jag träffade Bo Lundgren faktiskt på valvakan igår. Och till och med han pratade om att USA måste höja skatterna, vilket jag tyckte var lite roligt. Ja, det är lite otippat kanske. Vi ska stanna kvar i USA en liten stund till. Den amerikanska delstaten Texas huvudstad Austin är ju ganska okänd i Sverige, men faktum är att den sticker ut på den i övrigt ganska dystra amerikanska arbetsmarknaden. Nyligen så rankade affärsmagasinet Forbes Austin som etta bland 65 storstadsregioner i USA när det gäller då förmågan att skapa nya jobb. Och i en global studie där 150 storstadsregioner jämförs, så är Austin den stad i USA och i Europa som har haft den bästa ekonomiska återhämtningen sedan finanskrisen 2008. Det är alltså gynnsamma villkor för kreativitet och företagsamhet som sägs vara nyckeln till Austins framgångar. Och man får inte glömma då att Austin är Willie Nelsons hemstad. Han står staty i staden. Såg du statyn? Var du där? Jag såg faktiskt inte statyn, men däremot hans ande levde verkligen i stan, och musiken är ett starkt inslag i det. Alltså som utgör Austin. Mm. På 70- och 80-talen så hade man en kultig klubb i Austin som hette Armadillo World Headquarters. Och där spelade Willie Nelson, och hippies och rednecks förenades och satt vid samma bord. Sen har Austin utvecklats till en musikstad, och politikerna har döpt den till Live Music Capital of the World. Och det kan man säkert tvista i om den är. Men man har två väldigt starka musikfestivaler, och jag menar, i mitt hotell så var det helt plötsligt en liten konsert efter frukosten, och där satt det liksom 20 personer och lyssnade på livemusik. Och flera Austinbor berättade för mig att när de går och handlar i grocery store så kan det vara en liten konsert och sådär. Så att musiken sätter sin prägel. Mm. Men du var inte där bara för att lyssna på musik, utan nej, du var där i din egenskap av vd för Stockholms Handelskammare. Ja, varför Austin just? Ja, du nämnde ju några av de här rankningslistorna, och det finns flera. Austin toppar nästan allting. Den är utnämnd till bästa stad för unga vuxna. Den har hög också, är bra för personer över 65. Lite roligt att den kan vara båda det. Till och med livskvaliteten för hundar är bäst i Austin i någon amerikansk rankning. Så att det går väldigt bra där. Och anledningen till att jag åkte dit är att Austin är ungefär lika stort som Stockholm. Och vi är ju också en tillväxtregion. Och jag tror att det är relevant att lära sig av andra framgångsrika städer som har lite likartade förutsättningar. Vad borde Stockholm göra då som Austin gör?
Stockholm gör ju väldigt mycket bra också, men en sak som var väldigt tydligt i Austin, det var att universitetet som är framgångsrikt, ett starkt forskningsuniversitet, är helt integrerat i det övriga samhället. Det lever inte ett liv för sig, utan näringsliv och övrigt samhälle samarbetar väldigt mycket. Och det kom många tillbaka. Jag träffade en nuvarande och två före detta borgmästare. Jag träffade delstatspolitiker och alla sa samarbete, samarbete, samarbete. Du som jobbar i universitetsvärlden, är det någonting som du skulle vilja se mer av? Absolut. Jag hade ingen aning om att det gick så fantastiskt bra där borta. Men jag kan förstå det, för jag känner definitivt till vad snitsiga och många de är som forskar om galet kreativa saker som inspirerar mig. Så det gläder mig jättemycket att se att det blir följder av det. Kul också att hundar trivs så bra där. För jag har väl sett de senaste rönen om att hundar funkar jättebra när man vill få unga människor att plugga bättre. För de stressar ner mera. Så trivs hundarna, så trivs de som pluggar och så blir det ännu mer kreativt och allt sånt där. Det hänger nog samma. Faktiskt, det finns, jag tror anledningen till att hundarna gör att man pluggar bättre är samma anledning som att det är bra må bra överlag. När man är stressad så blir man jättebra på att göra samma saker ännu snabbare, ännu mer effektivt. Jag vill säga tvärtom, när man inte mår bra, när man är stressad så. Men när man mår bra så då är man effektiv i bemärkelse att man gör mer kreativa saker som man väl ser där. På grund av alla hundar och vädret och allt. Och kanske musik också. Mm. Och det är flera framgångsrika företag som kommer från Austin. Michael Dell, hoppade av sina studier där och startade Dell. Och en häftig bieffekt av det var att när Dell sen börsnoterades, då fick Austin 975 nya dollarmiljonärer. Och de i sin tur också bidrog till att de hade kapital, kunde investera i nya företag och sådär. Så utanför Silicon Valley och Boston så är det starkaste techklustret, det är i Austin. Mm. Och det är också mycket företag som kommer dit, alltså utländska företag. Samsung har investerat stort där, Facebook är stora där. Jan, har du någon relation till Texas? Inte så mycket annat än att jag pratade med Michael Dell några nätter i början på 80-talet där. Vi funderade på importerade datorer och han hade precis börjat bygga de här datorerna då. Då var han ung och grön. Ja, han var fortfarande på universitetet då. Mm. Vad roligt. Men vad tog du med dig då? Vad kommer du liksom införa eller ta med dig som största inspiration till Stockholms både näringsliv och samhälle? Ja, det här med samarbete, universitet, näringsliv och övrigt samhällsliv, det tar jag med mig. Vikten av öppenhet och kreativitet. Alltså attityden var också, och det måste upplevas på plats, det kan man inte läsa sig till. Men till exempel vi satt på en lunch och träffade en snubbe som var rådgivare åt borgmästaren. Det ledde till att nästa dag fick vi vara med på ett strategimöte med Austins borgmästare och några av de här stora företagsledarna för att de skulle ta fram en ny positioneringsstrategi. Och jag menar, gillar Sten Nordin, men jag har svårt att se ändå att några nobodies från Austin Chamber of Commerce bara skulle få komma från ena dagen till den andra och vara med på ett strategimöte. Mm. Ganska prestigelöst, låter det som det var då. Väldigt öppet. Mm. Jag blir jättesugen på att åka till Austin, det får bli nästa reportageresa. Jag har fått välja varsina ämnen här idag, lite sådär spanarna. Och du har valt vinterkräksjukan. Undervakt tvärkast. Vad är din relation till vinterkräksjukan? Musik, öppenhet i Austin till vinterkräksjukan. Ja, svensk novemberverk. Jag vill ta en positiv outlook på vinterkräksjukan. Jag vill hylla och hissa vinterkräksjukan. Äntligen är den nära. Det har vi kunnat läsa om, eller hur? Sökningarna på kräkas och allt vad det har ökat med 500% för ungefär 10 dagar sedan. Och följer vi samma mönster som vi gjort historiskt så dröjer det 10-20 dagar innan det slår oss allihopa i bakhuvudet. Eller och du gillar det för trakten. Jag gillar det för att vi går som på tå allihopa och vänta på den. Det kommer förr eller senare. Och då är det ju så skönt. Nu kommer det redan nu, säger vi. Ja, så vi är förbi med det. Annars så går vi och laddar och hela julen förstörs. Januari, vi bara väntar på att det ska komma. Nu kommer det. Och så är vi av med det. Och så har vi någonting. Jag menar, julen är fortfarande ganska långt fram. Folk beklagar sig över julstress. Sluta prata om julen, vill inte höra mer. Nu har vi någonting annat att prata om fram till julen. Så julen är räddad även där. Vill inte bli less på julen innan den kommer. Och så har vi någonting att skylla på också. När vi ska vara hemma. Är det inte skönt? Skylla på när. Precis, när vi ska vara hemma, när vi inte vill krama någon, när vi inte vill ta i hand. Jag frågade dig innan om jag fick ta en kram. För jag tänkte du kanske var lite sådär.
hur? Ja, det dök upp det här. Jag tänkte på vinterkräksjukan. Ja. Min yngsta son mådde lite illa igår och alla på redaktionen var så där. De bara tog 10 meter ifrån mig idag. Så att lite, vissa vill så inte fram till jul så har vi alla ett alibi nu. Det känns lite så där i magen. Gå hem, jag vill inte se det, jag vill inte prata med dig. Kan vi gå och julshoppa? Mm. Men kostar det något för samhället då? Alltså så där, om man ska se det samhällsekonomiskt? Ja, det kostar ju eftersom vi inte är på jobbet och sliter som vi ska och borde. Men om vi vänder på det paradoxalt nog så kanske vi blir lite mer välmående. För vi stannar hemma trots att vi inte är så sjuka egentligen. Och så jobbar vi ännu bättre i början av nästa år. Och det är väl skönt att sluta året i det mörka så är det avklart. Så börjar vi i full fart sen. Så nästa år vinner vi på det. Definitivt. Positivt tänkande. Även kring vinterkräksjukan. Jan, du har ju varit ute och rest i Kina. Mm. Var var du och vad gjorde du? Jag var i Shanghai ett par dagar och i Peking ett par dagar och träffade kunder och kinesiska centralbanken. Mm. Vad var ditt intryck av Kinas vardag just nu? Är det mycket partikongress som ju har börjat den här veckan? Det är viktigt då, politiken och så. Det första som mötte mig det var att man hade sänkt ner nyhetssajterna. Varför då? New York Times hade ett reportage på helgen innan där och berättade om hur många miljarder den avgående presidenten hade lyckats skapa för sin familj och närstående. Och det var inte populärt. Och då stängdes alla nyhetssajter så jag var lite förtvivlad där. Man är så som nyhetsjunkie då så, så hittar man ingenting. Nej. Men om man tittar då ute på gatorna och så, när vi läser då om Kina i Sverige eller i Europa, då får man en känsla av att det är på väg att dämpas. Där märks det någonting av det? Ja. Alltså att den Kina har haft tillväxten. En ekonomisk avmattning, men det som slår en när man kommer dit är hur välståndet stiger. Det pratas ju mycket om när kineserna ska komma ikapp oss, men det som slog mig på det här besöket är att hur många det är som redan är i kapp och förbi oss. På vilket sätt ser man det? Ja, man åker på gatorna i Kina, det är fullproppat med bilar. Och det är inte små bilar utan det är stora, svarta, blänkande bilar. Dyra bilar? Ja, absolut. Det är lyxkonsumtion i hög utsträckning. Och vi bodde på ett hotell en bit ut från centrum, alltså lite förort sådär. Jag var in på Starbucks då, för det fiket mitt emot hotellet. Och fick tränga mig in där och fick plats vid ett bord med 3 tonårstjejer. Och då sitter de där och pickar på sina nya iPhone och på bordet ligger nya MacBook Pro. Ja. Då tänkte jag, det här är, de har mycket bättre standard än mina tjejer har. Mm. Men då är det i stan. Jag kan tänka mig att det skiljer mycket ifall man reser ut självklart. På landet. Beijing och Shanghai, det är de två rikaste städerna. Och sen kanske den fattigaste provinsen är på en 20-del av inkomsterna. Men det är så många ändå som har det så mycket bättre. Och bara i Peking finns det idag över 100 000 dollarmiljonärer. Det är många nu. Mm. Vi ska stanna i Kina. Den kinesiska regeringen har ju som strategi att göra sin valuta renminbin mera internationell. Och fram till nyligen så gick den inte alls att använda utrikeshandeln. Men snart så kan även svenska företag i alla fall gradvis komma att mer och mer både tänka och räkna priser i den kinesiska renminbin. Så här ser de ut, den valuta som svenska företag gör klokt i att vänja sig vid. Och det finns pengar att tjäna. En undersökning visar att kinesiska företag är villiga att ge 5% bättre priser för det företag som handlar med såna här istället för med andra valutor som till exempel dollar. Svenska företag har precis som alla andra fram till helt nyligen inte ens haft möjlighet att handla med Kina i kinesiska renminbi. Men sen kinesiska staten underlättat växling blir det allt vanligare. Samtidigt växer Kinas ekonomi. Nu är den världens andra i storlek, men räknas runt 2020 gå om USA. Varför vill de lansera renminbin för? Vad är anledningen? Ja, hittills har nästan all utrikeshandel gått i dollar, både export och import. Och det betyder ju då för kinesiska företag, exportörerna vet inte riktigt vad de kommer att få i inhemsk valuta. Så de kan förlora eller tjäna på det. Och det är samma sak för de som importerar naturligtvis. Så att det är ett sätt att minska osäkerheten för kinesiska företag. Tror ni vi kommer få se svenska företag börja räkna i kinesisk valuta? Eller har man redan sett det rent av? Jag vet inte hur mycket man har sett det, men vi kommer definitivt se det. Vad helst man gör och behäftar det med namnet Kina så är
företag och allt fler av oss är intresserade idag. Så tror jag definitivt bara för att, men också för att potentialen är så enorm. Som du säger, jag menar, även om ingen har en enda krona i Kina, så är de ändå mycket rikare. Det är så enormt stort land med så enormt stora möjligheter. Så det är företagen beredda på det här, tror du? Står de i startgroparna? Alltså, svenska företag har ju varit i Kina länge. Ja. Ericsson har väl varit i Kina sedan 1890-talet, kanske till och med 1880-talet. Mm. Så att, och det är möjligtvis extremt, men vi har en tradition av att handla med Kina i Sverige. Så att, ingen större grej egentligen för dem kanske? Nu, Kina är en stor grej, och framförallt för många små och medelstora företag som är mer ovana vid utrikeshandel och som är kanske mer hemmamarknadsorienterade eller Europaorienterade. Så vi behöver ha i affärslivet och även politiskt och omvärldsbevakningsmässigt mer av ett fokus även österut. Vi ska till EU nu. Det går inte att undvika att prata Grekland även om man försöker. Det här har ju varit ännu en sån vecka då när Grekland har präglats av dels massiva demonstrationer förstås och något av ett politiskt kaos. I onsdag så röstades det senaste besparingspaketet igenom i parlamentet och nästa vecka så är det dags att fatta beslut om budgeten. Och sen så ska ju de här åtgärderna då godkännas av långivarna och förhoppningsvis leda till att Grekland får det här lånet som de behöver. Om de får lånet, Jan, kommer den grekiska krisen då, risken för exit från euron, vara över? Nej, det tror jag inte. Det betyder bara att Grekland kommer att ha råd att sköta sina ekonomiska finansiella förpliktelser, kan man säga, med omvärlden. Men den grekiska ekonomin går ner kraftigt fortfarande. Kommer att gå ner nästa år och sannolikt året efter också. Och det är det stora problemet för grekerna i gemen. Statsbudgeten är en sak, den kan man kanske få ihop, men livet för människorna i Grekland, det blir stadigt sämre. Mm. Vad tänker du om Grekland, Mikael? Är det så där grekiskt drama, eller är det vi som lyfter upp det som ett grekiskt drama? Eller hur tänker du kring Grekland? De gör det ju ganska dramatiskt själva, bevisligen. Det ser vi ju mest hela tiden. Men jag tycker det är ganska talande att EU fick fredspriset nu. Det tror jag säkert hänger samman med att gå tillbaka till grundtanken med varför man startade EU och vad det kan göra bortom de ekonomiska fördelarna. Jag tror också det är det som talar för att man ändå kommer att bli kvar. Att skulle man leva upp till fredspriset på något vis, eller hur tänkte du? Jag tror att man i Norge, nu ska jag inte lägga några ord i deras munnar och tankar i deras hjärna, men jag inbillar mig när man backtrackar och tittar hur de väljer att det ofta finns någonting man gärna vill understötta, och att det kommer just nu i det här läget tycker inte jag var så jätteöverraskande. Jag tror inte det hade blivit ett fredspris till EU för 5 år sedan, eller om 5 år, hoppas jag, för att det är ett bättre läge då. Men att påminna om vad som är syftet med det här, och jag tror om Grekland skulle försvinna ut, knuffas ut eller skjuta ut sig, så är det risk att det där börjar snurras upp med andra länder och vidare de passar in, och det är lätt att det faller. Så det finns något mycket större. Men tror du det även om Grekland skulle lämna valutan? Alltså, ja, och ändå vara kvar i EU? Ja, nej, det är det som är. Det vet vi inte hur tajt de hänger samman. Och vi är ju själva i ett sånt läge när vi ser här i landet en skillnad mellan dem. Men jag är inte säker på att. Men kan vi se en förlåt, Jan, säger du. Ja, jag tror att det kan bli ett ganska högt politiskt pris här. Euron lanserades som ett fredsprojekt, och det kanske var därför man fick fredspriset. Men tyvärr är det inte den utvecklingen vi ser. Det är ökande spänningar, inte mellan länder, men mellan regioner till exempel. Ja. I Spanien, och vi kommer att få se det också i Italien. Och det här det är ju en 30-talsdepression som utspelar sig nu i Grekland, och snart är vi där för Spaniens del. Och den politiska utvecklingen kan bli allt annat än fredlig, tror jag, tyvärr. Så det kan visa sig efterhand att det här fredspriset, det borde man nog ha väntat ett tag med. Mm. Lite mer pessimistisk syn där än du. Men kommer vi få se någon förbrödring då i det här? Jag menar, vi ser då en regionalisering med till exempel Katalonien och med de här högerextrema partierna då i Grekland. Kan man liksom, finns det nu någon motvikt mot det? Alltså, kan man se det redan nu att det finns krafter som vill då förbrödra?
det finns ju fortfarande väldigt många politiska starka krafter och många människor med ett starkt Europa-engagemang. Det har ju inte förändrats på grund av den här situationen. Men det jag tänker på som då snarare talar för motsatsen, det är ju att vi ser en alltså, helt förflyttad maktbalans i Europa också ekonomiskt med att den region där vi befinner oss med Tyskland, länderna runt Östersjön, Finland, Sverige. Där ser vi den tillväxt som finns i Europa finns i den här regionen. Mm. Jag ska gå vidare också, vi ska prata om Sverige. För att, frågan är då hur länge det kommer gå bra för Sverige. Under veckan så har vi sett flera olika varsel. Bland annat Ericsson, drygt 1500, Atlas Copco har varslat. Teknikföretagen pratar om en varselvåg och spår att 18 000 jobb kommer försvinna i år och nästa år. Och då är min fråga, håller vi på att få en svensk kris också? Kan man se det? Alltså, det är ju inte en svensk kris, men det är en kris som drabbar Sverige. Och än så länge, och under ganska lång tid, har ju Sverige klarat sig förvånansvärt bra trots den enorma turbulens som har varit i omvärlden. Och de här företagen som du nämner och de flesta svenska företag är ju handelsberoende. Vi exporterar, vi importerar, vi påverkas av det som händer i omvärlden. Nu slår den här internationella konjunkturen mot oss och vi går in i en konjunktursvacka. Den kommer att drabba oss. Det vi vet historiskt, om vi tittar på det här varslet som har kommit i veckan från Ericsson som drabbar Stockholm så hårt, är ju att historiskt har vi kunnat klara kriser relativt bra. Vi blir påverkade, men vi har ändå kunnat återhämta oss relativt bra för att det finns en branschbredd. Vi är inte beroende av ett enda företag. Och vi också har ett nyföretagande som förmår försakta men dock skapa nya arbeten. Om det gäller den här krisen, det vågar inte jag säga, men det historiskt har det sett ut så. Finns det någon risk att vi hamnar i en liknande kris som 2008? Vad tror du, Mikael? Risk finns det alltid. Det går så fort nu så det är mycket svårare att agera. Sen tror jag också, precis som du säger, att det finns ett samband där. Att man kanske ser det tydligare i det som ter sig som krisen. Den här omstruktureringen som accelereras, tror jag, från de större företagen. Och det vi tar upp nu är ju stora företag igen som vi har varit beroende av och blir mindre och mindre. Jag tror det liksom är ytterligare en sån acceleration och fortsättning av det i ett sorts nyföretagande och andra pelare i vad som driver tillväxten. Och det ser du någon skillnad jämfört med 2008? Ja, det är många skillnader. Framförallt att USA har lämnat många problem bakom sig. Mm. Och kommer inte USA ramla ut för det fiskala stupet så kommer USA att vara ett draglok för Sverige. Men en viktig anledning till att exportefterfrågan går ner, det är ju också avmattningen i Asien och Kina. Och den ser ju nu ut att vara över. Så att jag tror inte att det blir värre från den kanten. Återstår då naturligtvis eurokrisen och där blir det inte bättre. Jag tror de flesta har varit för optimistiska om den ekonomiska utvecklingen i Europa och det kommer att slå. Men det är inte huvudorsaken, tror jag, till att det går ner just nu. I helgen så har det varit många, kanske, jag vet inte om ni var det, som gick då till kyrkogården och tände ljus förra helgen. Det som ändå mest dominerade, i alla fall ute i handeln, det var den amerikanska temadagen Halloween som syntes mest då, ute på gator och torg, kanske inte så mycket allhelgorna. En temadag som sägs omsätta uppemot 1 miljard svenska kronor varje dag, alltså Halloween. Och om vi har lust så kan vi fira något varje dag året runt. Imorgon är det exempelvis arkivets dag. Firar detta gör bland annat Karlskronas marinmuseum genom att visa upp ritningar, skisser och foton från sitt arkiv. Men genom ett ödesnyckel den 9 november, alltså idag, fortfarande helt ren från såväl humanitära som kommersiella etiketter. I Sverige har vi numera 400 så kallade temadagar och det betyder förstås att vissa dagar så är det konkurrens om uppmärksamheten. Exempelvis så kallas den 19 september för både internationella piratdagen och mässmörets dag. En minnesvärd dag är förstås den 14 februari. Då köper vi rosor och choklad och bokar romantiska middagar, allt i kärlekens tecken på Alla hjärtans dag. Vissa dagar är instiftade för att sprida information. Den 27 januari minns vi förintelsens offer och den 2 april varje år infaller internationella autismdagen.
Men andra temadagar kan man misstänka har kommit till av strikt kommersiella skäl. Men de kan ju vara trevliga ändå. Kanelbullens dag den 4 oktober och fars dag nu på söndag är väl inget som vi skulle vilja vara utan för alla slipsar i Småland. Mm. Och tidigare i veckan så var det Gustav Adolfsdagen. Det tycker jag är lite sådär makabert, till minne av Gustav II Adolfs dödsdag. Och då ska man äta Gustav Adolfs bakelser då. Finns det någon dag som ni skulle vilja införa? Det finns ju redan sådär 400 då, som vi hörde, men om du fick välja en dag? Alltså jag är chockad, jag lärde mig just att min mans födelsedag är mässmördagen. En dag man inte visste att man behövde eller som fanns. Men nej, jag vet inte, alla dessa dagar säger jag. Men är det inte bra för handen då? Jo, men vissa av de här är ju uppenbarligen mer framgångsrika. Kanelbullens dag, vilket det var när jag var här förra gången, då serverade ni kanelbullar. Det är ju en sån dag som verkar ha blivit väldigt framgångsrik. Mässmörets dag verkar inte ha haft samma genomslag. Inte i Stockholm i alla fall, kanske i Jämtland. Det kommer. Mikael, du då? Nästa gång du kommer hit och inför vi en speciell dag, vad vill du ha? Jag fick som prestationsångest när du sa det där. Jag tänkte, nu måste jag komma på någonting. Alla dessa dagar man skulle kunna fira. Jag är väldigt förtjust i hamburgare och dammsugare. Dammsugare en av varje vore fantastiskt tycker jag. Det gör vi nästa gång du är med oss i fredagspanelen. Då är det dammsugen. Tusen tack. Och då pratar vi alltså bakelsen, eller hur? Ja, inte. Jag skulle bli lite besviken när jag kom in. Och du då, Jan, vad skulle du vilja? Det kanske inför? Dags fanns en lucka där. Temadagarnas dag. Alla temadagsarrangörer träffas och pratar och temadagar. Ja, byter kanelbullar mot dammsugare och så vidare. Jag tror att det börjar bli dags att runda av för oss här. Har ni något särskilt som väntar den närmsta tiden, Jan? Vad gör du? Det är en ständig väntan här på allt spännande som händer i Europa framförallt. Men naturligtvis även i USA nu. Mm. Det är otroligt intressant. Är det Fiscal Cliff som du bevakar då? Ättestupan. Och du då, Mikael? Ja, jag kan glatt säga att den kanske viktigaste dagen av alla infaller runt hörnet här. Min dotter fyller år. När och hur mycket? Den 14 november fyller hon 9 år. Det är en stor dag. Väldigt spännande. Det är såklart. Och du då, Maria? Det är faktiskt mycket hårt arbete den här tiden på året. Man ska hinna klart med en massa grejer och sådär. Så det är fokus. Hösten är fokuserad tycker jag. Så fokus på arbete. Men ikväll ska jag faktiskt gå på Brad Paisley-konsert. Cool. Det är roligt. Mm. Kul. Välkomna tillbaka om en månad ungefär. Då firar vi som sagt dammsugarens dag då och pratar om, vi får se vilka ämnen som ligger på agendan då. Tack så mycket för att ni var här. Och tack ni också som har tittat och riktigt trevlig helg. Hej då. I fredagsmagasinet nästa vecka. Sveriges outnyttjade resurs. Andra generationens invandrare. Lars Adaktusson möter integrationsminister Erik Ullenhag.